Hej, jag heter Anna-Clara Blixt Modin och jag är en av grundarna till StagePool. Och i nästan 20 års tid så har vi jobbat för att utveckla och förbättra möjligheterna för dig som vill jobba i underhållningsbranschen. Och vi har coachat tusentals personer på deras väg mot drömjobbet. Och det här har också resulterat i den här boken som jag skrivit som heter 49 nej och 1 ja. Konsten att få jobb i underhållningsbranschen. Och det är den här boken som jag kommer utgå ifrån med de här filmerna som ni kommer att titta på. Eller du kommer att titta på. Och när jag var 20 så fick jag frågan. Vad vill du vara om ett år, precis ett år, i din yrkesmässiga karriär? Och vet du, jag hade ingen aning. Men det var ju bra, för då visste jag åtminstone att jag inte visste. Så jag tycker att vi börjar precis just där. Har du den här boken så slår du upp sidan 10 och 11. För där kan du skriva ner det här. Om inte, så hämta papper och penna eller ladda ner dokumentet som finns i anslutan till den här filmen. Så vi börjar så här. Var ska du vara precis om ett år idag? Och vad måste ha hänt om 6 månader? Vad måste ha hänt om 3 månader? Vad måste ha hänt om 1 månad? Vad måste ha hänt nästa vecka? Och vad ska du göra imorgon? Och gör det här målet precis så tydligt som det bara går. Det vill säga, ta med alla dina sinnen. Ett exempel kan vara till exempel att du sitter på ett café, det är en varm första vårdagen. Solen skiner, fåglarna kvittrar och framför dig på bordet så har du ett filmmanus. Och du har precis signat ett kontrakt på den filmen som du ska vara med i. Yogi Berra, han sa så här: "If you don't know where you're going, you can end up somewhere else." Och jag vill inte för dig att du ska hamna någon annanstans, utan jag vill för dig att du ska hamna precis där du vill vara. Och nästa gång så ska vi prata lite mer om vilken grund och vilket fundament du måste stå på för att komma precis dit du vill. Så nu kör vi.